1346, skriv i faktorform så har vi a där, f av x är lika med x upphöjt till 2, så tar vi med 10x och där med 16. Så tar vi 16, är, vi har negativ där, så har vi, och så har vi positiv där. Så antingen positiv 8, positiv 2, eller negativ 8 och negativ 2. Det är också 16. Men om vi adderar den här, det är positiv 10, men här det här negativ 10. Så jag har hittat redan f av x är lika med x subtraherar med 8, x subtraherar med 2. Det är ju klart redan. Men om ni inte kan det, så gör ni så här. På det här sättet, x upphöjt till 2, subtraherar med 10x, och därmed 16 är lika med 0. Så har vi x är lika med negativ, negativ 10. Pick your formel, jag gör det nu. Och därmed subtraherar med negativ 10, dividerar med 2. Kvadrat, subtraherar med 16. Så har vi 5, och därmed subtraherar med, så har vi 25, det här är 25 minus 16, det är 9. Så roten ur 9 är, här är 9, roten ur av den är 3. Så har vi x sub 1 är lika med 5 plus 3, 5 plus 3. Det vill säga x är lika med 8. Det vill säga x minus 8 är lika med 0. Ser ni det redan? Finns det redan? Och den andra är x av 2. Så är det 5 minus 3. Så har vi x är lika med 2. Det vill säga x minus 2 är lika med 0. Så kan man omvandla dem på det här sättet då. Där är det ena faktor och den andra faktorn. Ska vi titta på B. G av x är lika med x upphöjt till 2, så tar jag 5x och därmed 6. Så negativ igen och positiv, så kan jag chansa att det blir negativ 3 och negativ 2. Adderar jag den, så får jag 5. Multiplicerar jag den, får jag positiv 6. Så min faktorform, så tidigt så här nu, ska vara x subtraherar med 3, och sen i parentes, x subtraherar med 2 i parentes. Kan ni inte det, mer bekväm med pickformel, så tar vi x är lika med pickformel, negativ 5, genom 2, plus minus. Roten ur. Ja, oh, det är minus där också. Precis, det är negativ, negativ. Negativ 5, dividerar med 2 i kvadrat. Subtraherar med 6. Så har vi 5 halv. Adderar med, subtraherar med 25. Fjärde delar. Subtraherar med 6. Om vi förlänger det med 4, så har vi 5 halv. Därmed subtraherar med. Där är 25, den är 24, en fjärdedel. Så har vi 5 halv. Och därmed subtraherar med en halv. X. Så x av 1 är 5, och därmed 1. Dividerar med 2. Är lika med. Vad blir det? 6 dividerar med 2 är 3. Det vill säga x minus 3 är lika med 0. X är lika med 3. X minus 3 är lika med 0. X av 2 är 5 minus 1 dividerat med 2. Så har vi 4. Är 2. Det vill säga x minus 2 är lika med 0. Som ni ser här nu, här är mina faktorer. Samma sak som vi har där uppe.